Hej! Nu är det dags för addition av termer. I och med addition av termer så blir det också subtraktion av termer om koefficienten är negativ. Så det hör ihop till samma kapitel. Första exemplet, 3a plus 2a. Tänk dig 3 apelsiner och så lägger du till 2 apelsiner. Hur många apelsiner har du då? Jo, 5 apelsiner. Alltså det här är samma sak som 5a. Alltså när du adderar termer med varandra så tittar du på koefficienterna, alltså det som står framför variabeln. Det är de du jobbar med. Du hittar alltså samma variabel och så adderar du eller subtraherar det som står framför, alltså koefficienten. Så 3 plus 2 är 5, så det här är 5a. Följande, 4b minus 3b. 4 stycken eller 4 gånger b minus 3 gånger b. Titta igen, det är samma bokstav, alltså samma variabel. Och så jobbar du bara med koefficienten. 4 minus 3 som är 1. 1b. Men som jag har nämnt tidigare, det är onödigt att ha en etta framför. Lämna bort den, endast b. Det var det första exemplet. Så ska vi ta det andra. Där. 4x plus 2y minus 2x plus 3y. Nu har jag två olika variabler. Ska jag visa lite med hjälp av lite lappar att hur du ska agera när du har två olika variabler. För det första ska du hitta den variabel som kommer först i alfabetet. Och det är x. Hitta alla x-termer. Orsaken till varför jag skriver dem på lappar här. Oj. Så tittar du alltså på vilka som har samma variabel del. Och koefficienten som står framför, så tecknet hör ihop med det också. Så jag har till exempel har 4x och jag har minus 2x. Det vill säga den och den. Så de ska jag räkna med varandra. Flyttar om lite här så att jag får dem efter varandra. Och sen har vi 2y plus 2y och plus 3y. De är något som man kallar likformiga. Likformiga termer är sådana termer som har exakt samma bokstavsdel. Så de här har samma bokstavsdel, så de räknar vi ihop. 4 minus 2, det vill säga det blir 2 stycken x. Och sen har vi 2y plus 3y, alltså 2 plus 3, som är 5, alltså 5y. Så följande som har lite flera termer. 3x minus 4y minus 5x plus 7y plus 2x. Här finns igen x och y. Alfabetisk ordning. X-termerna kommer först. Hitta alla x-termer. Jag har 3x minus 5x och plus 2x. 3x minus 5x och plus 2x. Räkna ihop, vad blir det? Plus 3 minus 5 är minus 2. Minus 2 plus 2, det blir 0. Så jag får 0x termer kvar, alltså inga alls. Så de behöver onödigt att skriva ut 0x utan lämna bort det helt och hållet. Och sen y-termerna, minus 4y plus 7y plus 7 minus 4 som blir 3. Alltså 3y. Nu är det förkortat så långt det bara går. Lycka till med att addera och subtrahera termer.